mitt bästa Northug-minne. Det är väldigt många goda minner. Det måste nästan vara när han bromsade på upploppet. Rätt för målstreken. Och så ser sig bakover. Var det inte heller när han var rätt för han? Och så går över. Det är gøy. Det gjorde lite ont som svensk att se det, måste jag erkänna. Rycker självklart. Och att han är så fräck och frejdig att han väljer att ta mållinjen baklängs. Jag tror det var när han postade den där memen om keep calm and pray for Gunde Svan eller något på Instagram. Det var väldigt gøy. Han stack och spurtslår dem när han går emellan sporen. Och jag tror det var russer på vänster sida där och det syns jag var vackert. Han var ju en seriös idrottsman men på samma måte så var han en moroman. Han har inte bara varit sån där uptight sports type som ska göra allt riktigt och lägger sig klockan 8. Jag liker att han har varit lite sån bara kört sitt eget löp och ja gått efter haterna. Han är inte bara skilöpare, han är en entertainer. Och då det kommer en som sprer som glädje och morro. Det trängte skisporten. Han roar ner det där professionella präget och lager en fest ut av det. Och det kommer att bli ett vanvittigt stort savn för skisporten nu när han dessvärre har lagt upp. Han är lite skidsportens Zlatan. Mycket skitsnack och det ger både ett stort intresse runt det men samtidigt så har han kvaliteterna som kan backa upp det. Att han liksom har stått för så mycket show i tillägg till att vara knallgod. Så där är det ju akkurat där det är bara han som kan komma undan med och göra sånting. Så det är gøy. Nummer 1 i moderna tid. Det är klart att det är de som var för och de som kommer efter, de har sin tid. Men han är vår tid. Lycka till vidare Peter med det du eventuelt måtte finne på å gjøre. Vi vil savne deg. Tusen takk for alle prestasjonene. Du har vært en strålende representant for det vi liker i skisporet. Bra jobbat og takk for de rolige stundene. Og all moroa. Absolutt. Hjertelig takk. Keep calm and pray for Petter Northug. Det er det jeg ville sagt.